Precis här bakom oss så ser vi ett område som NNJ Fastigheter och Rekab har blivit markanvisad från kommunen. Det är otroligt viktigt att vi nu får bygga bostadsrätter bland annat här för att också få en strukturomvandling i Sävar. Vi vill att äldre som vill ha något mindre kan flytta till det här området, att barnfamiljer kan flytta in i villor som då säljs. Det är ett otroligt viktigt tillskott i Sävar. Och här har NNJ Fastigheter och Rekab byggt bostadsrätter. Och det här blev slutsålt på en dag. Och det visar på att kommundelarna utvecklas positivt och har en stark dragningskraft. Vi har sett hur mycket som nu är på gång att byggas. Och det är vi socialdemokrater som har jobbat stenhårt den här mandatperioden för att komma igång. Och nu ser vi att det börjar på hända saker och ting.